är eller finns. I vissa språk, till exempel arabiska, används inte ordet är i presens. I svenskan finns det två ord, är och finns, som egentligen betyder samma sak. Så då kan det vara extra svårt att förstå när man ska använda de olika orden. Är. Om någon säger jag trött, så förstår du vad personen menar, även om den inte säger är. Det rätta är förstås jag är trött. Är binder ihop subjektet med ordet efter. Du är duktig. Det är trevligt. Vi är framme. Han är lärare. Finns. Det finns använder du när du ska berätta om saker som du inte har pratat om tidigare. Efter finns har du oftast substantiv i obestämd form. Det finns många norrmän i Sverige. Det finns flera affärer där jag bor. På skolan finns många elever. Tänk om det finns ett liv efter döden. På Mars finns en stor vulkan. Finns och är. I vissa meningar kan både finns och är fungera. Var finns alla kakor? Var är alla kakor? Är eller finns? Det är så trevligt att du är här. Det är så trevligt att du är här. Det är en pizzeria i mitt område. Finns. Det finns en pizzeria i mitt område. Det många bänkar i parken. Det finns många bänkar i parken. Det fint med all snö på vintern. Det är fint med all snö på vintern. Det alltid lika roligt att träffa dig. Är. Det är alltid lika roligt att träffa dig. Det inte så mycket mat kvar. Finns. Det finns inte så mycket mat kvar. Här går det också bra med är. Det är inte så mycket mat kvar. Det inte så långt in till stan. Är. Det är inte så långt in till stan. Det många lekplatser i vårt område. Finns. Det finns många lekplatser i vårt område.
Det är fantastiskt att du ska flytta hit. Är. Det är fantastiskt att du ska flytta hit.